Jo, den kom då. Okej. Det är någonting. Gå över här. Igen. Okej, nu, nu. Nej. Åh nej. Du tog det. Han tog vägen ens. Alltså Rune, det där det är skit. Var skit han någonstans? Jo, han gjorde det, jag såg det. Jag är ensam bort det. Nej, nu har vi måste. Kom, vi måste hitta det. Mö. Åh, jävlar vad stora de var nu. Kanske de var stora de var. Nej. Går vi ens längre här någonstans? Det tog fan 100 år. Det tog miljarder år. Det var världens jobbigaste posse. Det var världens jobbigaste posse. Fucking mardröm där. Han var i mardröm för fan. Första mardrömmet är hundbajs. Vet du om den påsen ska vara så jobbig? Åh! Oh. Har du gått till den där pappskåren där borta antar jag? För jag tänker inte gå med den här handen hela tiden. Jag tänker inte gå med handen hela tiden. Så nice är du inte. Det får vara det. Fan, jag sitter alltså. Varför går du där för? Det här får du inte ha hunden, Noah. Kom hit. Kom, men då får du inte gå med hunden där. Kom hit. Ah, ja, sen. Du vill hålla hand. Hand. Hålla hand. Ja, det är någon där runden, men gå, spring inte dit. Bajs är inte igen, jag tänker inte hålla på i 5 år igen. Tio, vi går här. Vi går där. Så, kolla. Ja, vad är det? Är det is? Jag sparkar is. Nu var Tio sparkar is, han sa det till mig. Han sa vad han gjorde. Inte så att vi ser det. Åh, vad tur. Nej! Vad ska vi gå över? Aj, fan. Spring till dig. Nej, inte dit. Vi ska inte dit. Jo, kom. Ja, vi går den här vägen. Kom hit. Åh, oh, fy fan vad kallt. Åh, oh, mamma mia vad kallt. Åh, oh, shit, på mess. Vadå? Men Noah. Där vill du det. Men gå runt då, Noah. Du ska, Noah, du får gå runt, förstår du väl? Inte Rune. Snälla. Ja. Åh, vilka is det var. Det här gillar du, Theo, eller hur? Ja. Annars var ingenting. Men... Vill du ramla igen, Noah? Det räcker att ramla på skärsen i steg. Var du tyst? Jag säger inte för att vara elak, jag sa det räcker, det behöver drama 3 gånger. Jag säger inte för att vara elak, Noah. Oj. Åh, fasen vad kallt.
Nu kan du. Vill du gå in igen? Är det kallt? Ja. Nu ska vi... Okej, då får hon här. Nu var du. Nu ska vi gå in och skriva det regnet då. Det är för fan vad kallt det är. Är det han vägen till? Alltså är det han vägen? Ja. Är han nu borta? Alltså, Rune, vi ska inte gå. Åh, så. Åh, så. Är det han vägen? Ja. Är det han vägen? Ja. Är borta? Ja. Jag ska hålla i den igen, vänta till. Får vänta. Vänta till. Okej, okay. Ska du vänta? Vänta till.